kille med världens största pille. Den vill alla tjejer ha, det tror jag. Jag knullar varje dag, så snart går den av. Alla tjejer ringer mig, vill ha det, judomatte. 23,8, den ska vi ha. 23,8, och gud vad bra den var. 23,8, och den är stor och bra att ha. 23,8, men aj, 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 det var inte så bra som jag trodde. Men den tiden är snart förbi, då blir jag fri. Fjortisar. 23,8, den ska vi ha. 23,8, tills han gick av. 23,8, och gud hur stor bra den var. Aj, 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 ont. 23,8, men nu har den faktiskt gått av. Nu med min stora stopp, den gick av. Så nu är bara kvar en liten, liten stav. Och den vill ingen ha, det kör på mig. Och tryck, ni känner mig, dricka vatt. Anordning, käft, upp, kanske, bästa. Olbull, testa mig, Olbull. Men min stora stopp, den gick av. På tobakstoaletten med tjejer kallar för Vallstadsförrätten. Hon tog den i mun och en låsad toalettbrunn. Sen var det ingen med mig. Nu har den växt ut snart igen. Min stora län. 23,8 är nu 25,2. Och den ska ni få. Den är 25,2, fast den är rå. Sen går ni på tårnaglarna.